Som eksemistämmor runt i Katarbaletten, pepprad av kamikaze-klarinetten. jag tar gärna det där. Om du mejlar det till mig. Kan vi åstadkomma att vrida på hela liksom konceptet så här? Folk känner efteråt, nu kan det aldrig bli som förut igen. Och sen, där vi står nu, det är ju mer att vi har bara börjat... Svalka dig i andra skuggor. Det där kan vara viktigt att tänka. Det där måste du känna när jag säger det. Tush, tush. Ingenting är sant, men allt är på riktigt. Och så lägger man det som en obligat stämma. Och så lägger man den här nyckeln. Bort, så här. Och låter att när jag står där så... Tystnad. Lämna aldrig en vän som vill bli lämnad. Det är du som har skrivit all den här musiken. Ja. Vad sa du, ursäkta? Tack. Du, jag skulle nödutgången finns i dina ögon. Men det är så det ska vara, för då känns det som att det är på riktigt. Hur får vi in den här pojkigheten och barnsligheten och humorn? Här hade vi någon idé som inte har skrivit ner. Nu kommer en ek. Jo, men det är snyggt med hymner emellan det hedniska. Helvete vad jag spelar. Jag vet inte om jag kan spela sådär nu för tiden. Okej, så här då. Så kommer direkt kör direkt.